Ja, men sådär. Då är ju klockan 3:15. Hej och välkommen till detta seminarium som handlar om ungas inflytande och delaktighet utifrån ett MR-perspektiv. Och jag heter Amanda Pettersson och jag jobbar som ungdomsombud i Lunds kommun. Och innan jag berättar vidare om vårt arbete i Lund och de trender och tendenser som vi ser så vill jag lämna över till vår moderator Cecilia Nebel. Hallå, hallå. Hej allihopa. Tack så mycket, Amanda. Roligt att vara här på en av den här veckans absolut viktigaste seminarier. Jag är inte alls partisk. Jag tycker verkligen så. Det som gör det här så otroligt spännande är att vi ska väga ihop två perspektiv, eller hur? Ungas inflytande och mänskliga rättigheter. För det är ju precis så som rubriken för det här seminariet säger, att ungas inflytande är inget projekt, det är en mänsklig rättighet. Och i Lund pågår nu ett väldigt spännande arbete för att göra Lund till Sveriges första mänskliga rättighetsstad. Och det kommer vi också att få höra mer om. Men allra först, Amanda, scenen är din. Du har gjort en trendspaning som vi ska få lyssna på. Och vi ska också få vara delaktiga själva med våra mobiltelefoner. Ja, men precis. Kör hårt. Tack så mycket. Ja, i Lund så har vi jobbat med ungdomspolitik sedan 2002. Vi erbjuder forum och former för ungas deltagande i den lokala demokratin och jobbar för ungas egen organisering. Jag och min kollega Gabriel, som ni kommer träffa i panelen sen, jobbar som ungdomsombud. Vars funktion är att vara unga vuxna som fungerar som en länk mellan unga och kommunen. Vi bjuder in alla grund- och gymnasieskolor i Lund till inflytandeforum 4 gånger per termin. Och har ett kommunövergripande uppdrag att jobba strategiskt med ungas inflytande och delaktighet. Ungdomstinget, som vi erbjuder 2 gånger per termin, är vårt äldsta forum. Och där jobbar vi med att bjuda in unga och få träffa varandra, träffa beslutsfattare, träffa tjänstepersoner och påverka i olika dialoger och processer. Samma sak gäller för elevrådsdagar med fokus på skolfrågor. Och så har vi våra inflytande kaféer som har precis samma upplägg men som vänder sig till unga som går i särskola. Just nu så jobbar vi hårt för att ta fram ett nytt ungdomspolitiskt program som vi hoppas träder i kraft under 2018. Och allt det här har ju självklart tagit massor av tid och tålamod och vi är jättemånga som har jobbat mycket över tid för att få det här att hända. Och precis som Cecilia sa i början så är ju Lunds kommun först ut i Sverige med att jobba för att bli en MR-stad och tillsammans med Raoul Wallenberg-institutet. Många kommuner, inklusive Lund, har ju jobbat bra över tid med många olika delar inom demokrati- och rättighetsområdet. Men få jobba strategiskt och samlat med frågorna. Och det vill vi ändra på. För att klara det övergripande MR-arbetet så måste det ju faktiskt gälla för alla. Frågor om ökat inflytande och delaktighet ska ju gälla även alla unga. Ungas inflytande måste kopplas ihop med MR. Det kan inte vara ett separat arbete, för det handlar ju om att unga ska få ta plats och forma sina egna liv tillsammans i ett demokratiskt samhälle. Utmaningarna inom MR-rådet är ju en av vår tids stora globala frågor. Och arbetet med de globala utmaningarna hanteras ju också bäst på lokal nivå, där vi är nära medborgarna. Det är därför en viktig kommunal uppgift att ta fram verktyg och information som medborgarna kan använda för att slå vakt om sina okränkbara mänskliga rättigheter oavsett ålder. Hur det ungdomspolitiska arbetet har sett ut har ju såklart förändrats sedan 2002. Men en föreställning som funnits med i olika utsträckningar sedan dess är ju den om att unga idag skulle vara mindre intresserade av politik än tidigare ungdomsgenerationer. Men stämmer det verkligen? Knappast. Jag tänker att en intressantare fråga att ställa sig är vilka unga vi tror är intresserade av politik. Är det unga som deltar i Almedalsveckan? Eller kan det lika väl vara de unga som vi träffar med erfarenhet av att gå i särskola som brinner för miljön eller allas rätt att åka studentflak? Och nu tänkte vi börja med seminariets första mentifråga. Och vi undrar helt enkelt, vad engagerar sig unga i idag? Och där har ni koden 665857. Logga in på menti.com och tyck till. Och vi har redan fått in en hel del grejer här, ska se. Ja, klimatfrågor, miljö, feminism, samhällsfrågor, sociala medier, gym och selfies. Ja, kanske det. Idrott, politik, jämställdhet. Ja, vi kan låta den här ligga kvar en stund och fyllas på.
Men jag tror att vi som jobbar med ungdomspolitik och ungas egen organisering, oavsett vad den handlar om, behöver vara flexibla och lyhörda när det kommer till ungas engagemang och se det som en rättighet som det faktiskt är. Ja, ungdomspolitik är ju väldigt mycket mer än ungas aktivitet i politiska partier. Men jag vill ändå börja med att ta avstamp här. Vi är ju ändå i Almedalen liksom. Ungas partipolitiska deltagande har inte minskat så dramatiskt över tid, även om vi ser en liten minskning i medlemsantal. Vad som däremot identifieras som ett större problem utav MUCF är att unga i stor utsträckning idag hoppar av sina politiska uppdrag. Någonting som går att identifiera både på lokal, regional och nationell nivå. Unga saknar förtroende för politiken, löd rubriken när analysföretaget Ungdomsbarometern presenterade sin senaste stora undersökning från oktober 2016. Av de 16 000 intervjuade ungdomarna i åldern 15-24 så sa 2-3% att de helt saknar eller känner litet förtroende för politiska partier. Samtidigt var ungdomars politiska intresse högre än någonsin i Ungdomsbarometerns 26-åriga historia. 42% var mycket eller hyfsat intresserade av politik och samhällsfrågor. Ja, i Kluvet land, i P1 från i maj, så får vi lyssna på Carolina Pettersson. Carolina har spenderat nästan hela sin ungdom i SSU, men vid 27 års ålder så väljer hon att lämna partiet. Carolina menar att unga får vara med och ta plats, men utrymmet för att på riktigt påverka har blivit mindre. Det är också någonting som demokratiforskaren Erik Amno ser i sin forskning. Han menar att unga bjuds in för att få vara med, men de har inte de faktiska möjligheterna att påverka den politiska agendan. Amno menar att den stora utmaningen för de politiska partierna idag är att översätta det stora samhällsengagemang till en aktivitet i politiska partier genom att se över hur strukturen ser ut. För enligt honom så är det mycket där problemet ligger när det kommer till ungas partipolitiska deltagande. Det är den nuvarande strukturen som är en gammal framgångsrik formel för organisering som inte möter de utmaningarna och förväntningarna som unga idag har. Denna bild är också någonting som bekräftas av MUCFs delrapport Unga i politiken från 2017 där man undersöker ungas deltagande och de olika insatser som gör för att stötta unga i sina politiska förtroendeuppdrag. Och precis som Amno hävdar så pekar även MUCFs undersökning på att partierna behöver arbeta med att till exempel föryngra verksamhet och sammanträdesformer, hjälpa valberedningar i deras föryngringsarbete och se över politikens villkor generellt. Carolina Pettersson med sin erfarenhet från SSU menar att som ung så befinner man sig ofta långt ifrån den reella politiska makten. Och hur givande är det då att stanna kvar och engagera sig politiskt om man ändå inte får möjlighet att påverka? Jag tänker att det ligger en hel del i både det som är MUCF och Carolina Pettersson och Erik Amno säger om ungas partipolitiska deltagande. Unga finns representerade i politiska forum och församlingar men ges inte den reella makten. Det är precis den typen av strukturer som är så himla svåra att komma åt. Den formella representationen finns, men makten finns någon annanstans. Inte helt olikt frågan om jämställdhet där vi enkelt kan mäta representationen men har svårare att mäta hur makt och talutrymme fördelas. Amno, likt många andra, identifierar i sin forskning det stora samhällsengagemanget. Någonting som vi också ser i Ungdomsbarometern. Och det tror jag är någonting som spelar jättestor roll för ungas identitet idag. Ingen lär till exempel ha missat den delen av Ungdomsbarometern som handlar om vad unga identifierar sig med. Tjejer svarar att de i högst utsträckning identifierar sig som feminister och antirasister. Medan killar i störst utsträckning identifierar sig som gamers och sportfantaster. Jag tror att det här pekar på någonting stort i frågan om ungas partipolitiska deltagande. Nämligen frågan om att äga sin egen politiska identitet. För precis som unga tjejer identifierar sig som feminister och antirasister så tror jag att den egna politiska identiteten kan få svårare att rymmas i stora politiska partier som dessutom befinner sig i ett ändrat parlamentariskt läge. Där större kompromisser behöver göras för att få tillgång till makten. Hur kan man skapa politiska partier där båda perspektiven ryms? En annan intressant fråga att ställa sig är hur öppen faktiskt politiken är för unga människor idag. Vem förväntas vara den som förtalar för vilka frågor? Och vad finns det för hierarkier och strukturer i de politiska partierna som gör att många andra väljer en annan, att många unga väljer en annan väg för att delta? Hur ser vi till att alla de namninsamlingar, organiseringen på sociala medier, demonstrationer, aktivism och allt andra engagemang tas tillvara på? Ja, ett gott exempel på hur man kan jobba för att organisera de personer som redan är
inte är aktiva i partiet, det är Setkin. Det är ett system som är skapat av Vänsterpartiet i Malmö som de använder för att organisera nya medlemmar in i rörelsen och så småningom kanske in i ett hållbart politiskt uppdrag. Funktionen är en kombination av en digital medlemsbank och kommunikationsplattform där alla medlemmar får inbjuden att delta i utdelning av flygblad eller andra typer av kampanjer, även fast man kanske inte har besökt något medlemsmöte än. När jag pratade med grundarna av Setkin så menar de att målet med tjänsten är att fler individer ska bli mer och mer aktiva. Men jag ser mycket av värdet i den här typen av tjänster, att det faktiskt får tillgång till att vara lite aktiv, om det nu är vad som passar en. Det tror jag kan vara kanske en del av det här nya och flexibla systemet som Erik Amnå säger att vi måste sträva efter. Ja, och jag tänkte faktiskt vända mig till er igen. Är det viktigt att unga engagerar sig i partipolitik? In på menti.com. Ja, en ja har vi i alla fall. Känns bra. Två. Mm. Mm. Några ja och några nja. Det här blir ju någonting för panelen att ta vid och diskutera vidare om sen. Men innan jag lämnar över till er så ska jag bara säga någonting kort om ungas egen organisering. För det partipolitiska deltagandet är ju som sagt inte det enda sättet att mäta ungas deltagande i demokratin. Den egna organiseringen som kan handla om allt från att fixa festivaler och bokcirklar på hemmaplan eller förverkliga Agenda 2030 eller engagera sig för miljön. Oavsett om man engagerar sig för det som finns nära eller för det som finns långt bort så är ju den egna organiseringen superviktig, både för individen och för det demokratiska samhället. Ibland kan vi kanske vara lite högtravande när vi ser på ungas egen organisering. Det ska helst handla om förenings- eller partiengagemang som uppfostrar unga in i de strukturer som vi redan känner till och som i många lägen kan vara ganska tidskrävande. Samtidigt ser vi en förändring i ungas levnadsvillkor där stress är ett enormt problem i ungas liv. Enligt jämställdhetsorganisationen Maktsalongen uppger 46% av 16-åringarna som identifierar sig som tjejer att de har stresssymptom. Siffrorna går igen i det lokala perspektivet i Lund, där Region Skånes folkhälsorapport Barn och unga i Skåne från 2016. Där cirka 50% av tjejerna som går i årskurs 2 på gymnasiet uppger att de är stressade i sin vardag. Och det här påverkar ju såklart hur unga engagerar sig. Det finns många poänger med föreningsstrukturer och många gör ett så bra och viktigt jobb för att göra den tillgänglig för fler. Här skulle jag särskilt vilja lyfta Sverok, Fritidsforum och Fritidsförbundet för barn och unga med funktionsvariationer som jobbar stenhårt varje dag för att göra föreningsbildandet enkelt, kul, genomförbart och tillgängligt för fler. Vi som jobbar för att möjliggöra engagemang för unga behöver ha bra och tydliga strukturer som gör att det både går att vara föreningsaktiv och driva egna projekt och göra det tillgängligt för fler. Även för de unga som kanske inte har kunskapen om hur eller att man ens kan. I Lund så jobbar vi bland annat med att skapa dessa strukturer i våra bidragsformer som vi har som riktar sig särskilt till unga. Praktiskt så handlar det om att alla fritidsledare i kommunen är utbildade i att coacha unga i att söka pengar och stötta unga med vad de kan tänkas behöva. Även de unga som kanske inte har varit i närheten av en förening eller någonsin drivit ett projekt. Och det här ser jag som ett tydligt och konkret exempel på hur ungas egen organisering och mänskliga rättigheter verkligen knyts ihop. Det är verkligen en fråga som också rör unga och ungdomspolitik. För ibland så är det ju nästan som att vi tänker oss att unga är isolerade från resten av världen. När vi pratar om generation ego eller en individualistisk syn på organisering eller engagemang så är det nästan som att vi har glömt att det ser precis likadant ut i vuxenvärlden. Vi engagerar oss för det som rör oss här och nu och ibland är det frågan om läxfria dagar eller grannens rör som går genom trädgården. Men också för den som har tid och råd, det som händer runt om oss i världen. Självklart är det ändå viktigt att ha ett ungdomspolitiskt perspektiv och se på frågor om politik och organisering utifrån unga. Men jag tror också att det finns något jätteviktigt i att kunna länka ihop ungas och vuxnas engagemang. Annars riskerar vi att slänga in allt det där som vi inte gillar med vår nutid på de som knappt hunnit vara med och forma den än.
Och innan jag lämnar över till panelen, som jag vet har massor att säga om både MR och ungas partipolitiska deltagande och egen organisering, så vill jag avsluta med några ungdomspolitiska slagord. För unga är inte bara framtiden. De finns, lever, påverkas, tycker och känner precis just nu. Det är vårt jobb att ta tillvara på det. Tack så mycket. Tusen tack. Tusen tack Amanda för denna dragning. Jag tycker det var väldigt bra. Här finns hur mycket som helst att diskutera och det ska vi göra nu. Och till min hjälp så har jag en högst eminent panel. Välkomna fram ska ni vara. Här har vi först upp Lena Nyberg, generaldirektör för Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällesfrågor. Välkommen. Sen kommer tror jag Mårten Kärrum, chef för Raoul Wallenberg-institutet. Vi har, ni tvekar lite där borta, jag läser upp så går ni på. Gabriel Malmer, ungdomsombud, Lunds kommun. Och vi har Elin Gustafsson, socialdemokrat och kommunalråd i Lund, ordförande kultur- och fritidsnämnden. Varmt välkomna ska ni vara. Tack så mycket. Jag vill börja med dig, Gabriel Malmer. Du är det andra ungdomsombudet. Du har jobbat tillsammans med Amanda. Ja, precis. Stämmer bra. Och jag tänkte på det Amanda sa, att den formella representationen finns. Men makten finns någon annanstans. Att unga bjuds in att vara med, men utrymmet för att påverka på riktigt har till och med blivit mindre. Jag tänker, vad är det du skulle vilja ha mer inflytande över? Ja, alltså unga generellt tror jag vill ha inflytande över alla frågor, precis som vuxna har. Och man ska ha i åtanke att unga är en precis lika blandad grupp också. Det finns liksom inget generellt svar på vad unga vill ha inflytande över. Men man kan väl säga att i min roll som ungdomsombud så vill vi väl generellt förenkla möjligheterna och förenkla formerna för inflytande. Det finns väldigt många osynliga och synliga hinder för unga som bromsar ens möjligheter vad till inflytande. Vad tänker du på då till exempel? Till exempel finns det ju en hel del åldersgränser som sätter käppar i hjulet. Banker till exempel har ofta en 18-årsgräns för att starta ett föreningskonto, att någon i styrelsen måste vara 18 år. Trots att det inte finns någon grund för det egentligen. Och många tidningar kräver föräldrars tillstånd för att uttala sig i media och så vidare. Så det finns väldigt många sådana hinder för att faktiskt delta. Men är ditt intryck att politiskt då, om vi talar om politisk delaktighet, att ni lite grann bjuds in med armbågen, att ni ska vara med, men sen... Ja, delvis. Och också, alltså det är lite som Amanda säger, att representation är viktigt, men minst lika viktigt är det också att ens idéer och tankar faktiskt plockas upp också av vuxenvärlden. Och är man i ett parti eller en förening och märker att unga brinner för en viss fråga, så är det ens skyldighet också som vuxen att plocka upp och driva de frågorna, tycker jag. Att ta det vidare, ja. Jag vill skicka det genast vidare så att man inte bara är representerad utan också... Just det, att det blir någonting av det. Precis. Ja. Jag vill skicka det här vidare till Lena Nyberg. Mm. Du är generaldirektör för Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällesfrågor. Vad säger du som har en nationell överblick? Hur stor är den egentliga tilltron till de unga inom politiken? Alltså jag tror att viljan finns att få med unga. Men det är metoder, system, brister, attityder brister i mångt och mycket. Så idag är det ju så att unga har alldeles för lite inflytande. Vi har en ungdomspolitik som säger att alla unga ska kunna vara med och påverka. Att alla ska ha goda levnadsvillkor. Man har tagit fram, man har barnkonventionen som lag ganska snart, vilket gör att barn under 18 faktiskt ska komma till tals i frågor som berör dem. Men trots det så skulle jag vilja säga att vi har väldigt mycket metoder och systembrister och attitydsbrister. Så att, det har stannat vid ordet, så att säga. Det stannar lite vid viljan, skulle jag vilja säga. Man vill, men sen så lyckas man inte riktigt hitta metoder och modeller för att släppa in unga. Men sen ska man ju också veta, alltså att politiken idag är också väldigt snabb och komplicerad, vilket gör att, och då menar jag inte att unga inte ska hänga med, men jag skulle vilja säga att väldigt många vuxna orkar inte heller, därför att det krävs så nästan för att vara heltidspolitiker många gånger för att kunna sätta sig in i allting. Så det har blivit en komplexitet i politiken som gör att jag tror att unga som pluggar eller börjar göra sin karriär på det sättet tar ett kliv tillbaka. Och det är förskräckligt, därför vi måste ha unga med för att få kvalitet i besluten. Jag vill bolla den frågan vidare till dig, Elin Gustafsson.
har, för du är ju politiker, har ni inte tillräckligt tilltro till ungdomarna, eller varför blir det så här, tror du? Nu får jag ju representera någon slags politiken i sin helhet. Men om jag utgår från vad vi ser och de utmaningarna vi ser, så tar vi i alla fall inte tillvara på allt det engagemanget och kunskapen som finns hos unga idag. Och det är ett stort problem att vi inte gör det. Och det är bland det viktigaste, jag tycker, som Amanda pekar på i sin trendspaning här. Att vi sätter punkt för och inte låta det vara något frågetecken kring att unga inte skulle vilja eller kunna vara engagerade. För vi vet att så inte är fallet. Att vi liksom sätter punkten där och tar bort det där frågetecknet och istället tittar på, ja, men hur använder vi det? Och det har vi inte gjort. Och det är precis det som vi, precis som Lena säger, där måste vi gå vidare och lösa det. För vad tänker du då? Vad skulle kunna vara vägen fram för dig som politiker att göra annorlunda? Ja, det som vi ser från Lunds kommuns perspektiv, det är att vi måste jobba ännu mer strategiskt och övergripande, långsiktigt, med de här frågorna. SKL bland annat visar också att många kommuner idag jobbar med sina barnrättighetsfrågor, man jobbar med ungdomsinflytande, man jobbar med många olika rättighetsfrågor separat. Men man har sällan det här övergripande, långsiktiga tänket. Hur hänger det här ihop? Hur fungerar och kompletterar rättigheterna varandra? På så sätt så är vi övertygade om att vi får en ännu mer styrka i arbetet och lyfter upp det här. För det är precis som rubriken säger, det är inget projekt. Det måste vara långsiktigt, annars kommer det inte att fungera. Och där har vi en läxa att göra. Och då måste jag ju bjuda in Mårten Kärrum här, som är chef för Raoul Wallenberg-institutet i Lund. För ni har ju inlett det här samarbetet kring att göra Lund till en MR-stad. Hur viktar du ungdomsfrågorna i mänskliga rättighetsarbetet? Hur viktigt är det? Nu är du dansk, ska vi säga. Frågan är om vi får svara på danska eller engelska. You can choose between Danish or English. I don't know, even want to ask you, because I know the answer. Each time I ask for a show of hands, it's 90% English. So I will just continue in English, if that's okay. Very good. I think it's of course crucial to have the engagement of the youth in the future, in the work, in the city. The uniqueness of what Lund is now doing, of actually wanting to move to become a human rights city, is that you can say a lot of very good things happens in the city, and smart people working there, very engaged and committed. But there is a tendency in any welfare state that we tend to want to do things for people and not engage them. We forget to engage them. And that's why the Convention on the Rights of the Child, I would also say the Disability Convention, is sort of now introducing a very strong concept of engagers, engagement of those that are concerned. There's a nice slogan from the disability movement, which is, nothing about us without us. Mm-hmm. And I think if that can sort of say filter through all the policies, so we actively engage, listen, and then also take action from what we have heard. And this is where the initiative that we heard from Amanda before and other initiatives are so important. Men det är ju intressant, men då tänker jag att mänskliga rättighetsområdet är ju så stort. Hur viktar du ungdomsfrågorna i det arbetet? But the youth, of course, are very important. I mean, that is our future. It's their future. Some of us have the future behind us, but so it's their future, and we need to sort of say ensure that they are engaged in how we solve the problems that they are faced with. And that's again why it's so important that they have also särskolorna, the particular schools, engaged. Because one thing is to talk with the sort of say the majority youth that we meet in the nice places where well-off people are, but how do we actually engage the youth that are most vulnerable? There may be the newcomers, Roma children, persons with mental health problems, youngsters. How are they engaged? What are their issues? We need to listen to them in order to be sure that we protect them, for example, against discrimination and other. Visst, issues. Men jag tänker ändå, om du skulle konkretisera det här för oss. För det här blir många vackra ord och alla håller säkert med om att det är viktigt. Men hur kan man genom att kalla det för mänskliga rättigheter få det att hända? No, but I think the whole trick with the calling it human rights is that you change the perspective. Okay. That's coming back to what I said on the human rights city, that you turn it around and say, it's not the institution, it's not the city, but we take the outset in each of the individuals and we ask them,
What is your problem? What is it that you're fighting? Where is it that you feel discriminated in the classroom, in the hospital, or wherever I am in contact with the authorities? Just to take discrimination, you also mentioned brilliantly the age discrimination. Is it really reasonable that we have all these barriers? Sometimes we'll say yes, other times we will say no, but most often we don't even ask ourselves the question. Så det är ett sätt att ställa frågor och öppna upp för ett nytt slags samtal, perspektiv, jag förstår. Men Lena Nyberg, vi såg ju här innan när vi fick svara på våra mobiltelefoner, hur viktigt är det att unga engagerar sig politiskt? Vi fick 21 ja och 9 ja här inne. Vad skulle du säga? Är det viktigt att unga engagerar sig? Är det viktigt för politiken? Börja i ett ännu bredare perspektiv. Det är viktigt att unga blir hörda och lyssnade till och får vara med och påverka generellt. Därför att det är så många beslut som fattas i samhället på nationell nivå, på regional nivå, på lokal nivå som blir fel och som man får liksom ändra därför att man inte har lyssnat till dem som är berörda utav beslutet. Och det är ju väldigt mycket unga som många gånger då inte ens får göra sin röst hörd när man fattar ett beslut som berör dem. Så generellt så är det jätteviktigt, och det är för kvalitetssäkring av beslut. Men sen politiken så är det också viktigt. Vi har från myndigheten tagit fram råd till de politiska makthavarna i Sverige idag. Hur man ska göra för att släppa in unga. Och de råden är framtagna av unga tillsammans med oss. Alltså vi måste ju börja lyssna på unga själva. Finns de inte med i rummen där det fattas massa beslut, ja då kommer man inte ha ungdomsperspektivet med. Så att jag tror ju att det är väldigt viktigt att svara ja på frågan att man ska vara partipolitiskt aktiv så länge som vi har ett representativt system, att det är politiker som faktiskt fattar väldigt mycket beslut som man behöver vara alla med i de rummen helt enkelt. Mm, ja. Så att politiken är nödvändig. Sen skulle jag vilja säga, det finns andra sätt att få fram ungas åsikter också. Vi har LUP som vi kallar det för, där vi, och jag vet Lund har gjort det. Det är en enkät som man kan göra i kommunen för att verkligen fråga unga vad man tycker är viktigt på den lokala nivån. Och därmed regelmässigt se, benchmarka med andra kommuner för att se, gör vi det unga tycker är viktigt? Man kan vända sig till er för att få konkret hjälp helt enkelt. Absolut. Och Elin Gustafsson och även Gabriel Malm, jag tänker ni har jobbat väldigt bra i Lund på många sätt. Ni har till exempel lyft fram särskoleelever, skapat inflytande kaféer för dem. Finns det andra grupper vi missar här när vi pratar om delaktighet? Ja, det är det ju absolut. Ett exempel är ju nyanlända som är mycket viktigt att ta in såklart. Och det är alltid en utmaning att inkludera alla grupper. Och det är något för man får jobba ständigt med. HBTQ-ungdomar också skulle jag vilja lägga till. Också, absolut. Vill ni lägga till något mer? Ja, men jag tänker att det viktigaste som vi måste ta med oss, det är ju, och det som ungdomspolitiken i Lund har jobbat väldigt bra med, det är ju att ja, men börja med att hela tiden fråga vad menar vi när vi säger alla unga? För det är precis som Lena säger, det är någonting vi slentrianmässigt säger, vi vet att det borde vara så, men vad betyder det egentligen när vi säger alla unga? För vi vet att alla unga har olika möjligheter, olika förutsättningar, och ändå tycker vi det är så viktigt att alla unga ska bli hörda. Men vad betyder det då i praktiken? Och det jobbar ju, det är ju det vi försöker hela tiden bli bättre på. Vi ska fortsätta att utveckla det ännu mer, men det är där tror jag en nyckel är, att hela tiden fråga, ja men vem är alla unga? Vad behöver vi för att ständigt, precis som Gabriel säger, jag är också övertygad om att det finns fler och fler som vi såklart måste säkerställa att vi når ut till. Men det viktiga är att hela tiden ställa sig frågan. Vilka vänder vi oss till? Vad betyder det att vi säger alla? Vem är en del utav alla? Och är det någon idé att prata om mänskliga rättigheter om man inte får med alla? Precis, precis. Och det är därför det är så viktigt. Men då tycker jag att det är intressant att prata lite grann om metod och metodik. För att det var också det Amanda lyfte här innan, att man behöver titta över strukturer. Mm. Gamla strukturer ställer till det. Kan ni ge några exempel? Hur kan man göra på nya sätt? Inflytande café var ju ett sätt. Till exempel, ja. Finns det några andra nya tankar? I would say just very basically, ask the youngsters, go out and ask them, say, what is your problem? I mean, they did that, for example, in Malmö in relation to youth right before the summer vacation, asked some of the young immigrant children, said, what would you like to do in the summer? What is it you need? And then they got a very long list of very sort of say easy to reach issues that they could then address and help these youngsters. And I think that constantly
ask them, engage them in different ways. Och sen gör någonting med det. And then of course do something. And I would just also mention that we should not forget that there are 5,000 homeless children in Sweden approximately. And again, how to reach those? What are their problems? It, Lund, I think, is around 30 or something. It's going down. That's very good. But who are they? What are their needs? How do we reach out to their particular needs? Elin Gustafsson, hur når man ut till dem? Hur gör man? Det måste vi nog göra. Det finns nog ingen enhetlig lösning för hur vi kommer kunna göra det. Utan jag tror återigen att vi måste jobba på massa olika sätt. Och det som vi försöker göra är att hitta just olika nycklar på att just engagera. Olika sätt att sänka trösklar, att lyssna. Och också en sak vill jag lyfta, och det är ju det här att också följa upp. Att inte heller bara lyssna på, utan att också ta vidare. Och det jobbar ju ni väldigt mycket med när vi har ungdomsting och annat, att också visa, men vad betyder detta? Vad blir resultatet? Att återkoppla och känna att man inte bara blir lyssnad på. När jag som politiker går och hälsar på och är med på era ungdomsting och inflytande kaféer, då vill ju inte jag bara kunna säga ja, jag lyssnar och hör vad ni säger. Jag vill också kunna säga ja, jag tog med mig det här som ni lyfte. Det här har vi jobbat med och det här blir verklighet. Så jag tror att vi från politiska sidan också måste visa att vi återkopplar, att det blir den här verkstaden som Lena också lyfte på tidigare. Hur låter det här, Gabriel Malmer? Du har ändå varit ungdomsombud nu i ett år, va? Ja, stämmer. Ja. Känner du igen dig i den här ambitionen? Är det så på riktigt? Ja, nej, men jag håller i mångt och mycket med. Och tänk också att man får just till att verkligen ta de här. När du har lyssnat på en ungdom så får du verkligen se till att plocka upp det och ta det på allvar. Om du till exempel tar att vi har hemlösa som exempel, så är det de behöver i framförallt ett hem, och då får man ju se till att skapa ett samhälle som kan förebygga, alltså som kan skapa de förutsättningarna och erbjuda ett fullgott samhälle, så att man inte bara lyssnar och tar in liksom. Just det. Lena. Jag tror också att det är väldigt viktigt att vi är uthålliga när det gäller det här jobbet. Alltså, vi har då samlat 100 förslag från unga som har varit politiker eller som fortfarande är politiker. Hur de vill att den äldre generationerna eller de äldre generationerna ska förändra sitt sätt för att man ska kunna släppa in unga. Och det här är sådana saker som mentorskap, ändra valberedningarnas sätt att jobba, kortare mandatperioder. Väldigt basala förslag som har diskuterats länge. Och jag vet många kommuner som har gjort något utav det här. Och så har man gjort det i 2-3 år, kanske i bästa fall en mandatperiod. Och så säger man, det blev ingen förändring, vi lägger av med det här. Alltså det här är ju en attitydsförändring som vi måste ha. Och då måste man jobba långsiktigt. Envetet och långsiktigt, och med strukturer som man håller fast vid. Utifrån ungas eget perspektiv. Kanske man också måste lära varandra, tänker jag. Nu är Lunds kommun avsändare för det här seminariet. Och du nämner, Lena Nyberg, att man gör lite här och lite där. Men hur mycket lär man av varandra? Ja, det behövs mycket mer. Och vi håller just nu på att inventera alla inflytande former som finns runt om i kommunerna, så att vi ska kunna presentera en rapport. Och jag ska inte kalla det för goda exempel, för det är så slitet. Men vi ska försöka presentera vilka modeller, vilka strukturer använder man sig av för att se till att unga kommer med och kan vara med och påverka. Och det kan vara i partipolitiken eller utanför. Det kan vara med enkäter, det kan vara med olika typer av internetuppkopplingar, webbinarier och sånt där. Men vi ska försöka få en helhetsbild så vi kan presentera det. Och så kanske man kan plocka de samlande biten. Kraft här. Ja. Det är ju intressant. Ja. Jag tänkte passa på att lyfta också, eftersom vi just pratar om partipolitiken, som jag är den enda politikern här, och passa på att också där vara självkritisk till utifrån det som Amanda lyfte med de politiska partierna, för att kunna rätta ut eller sätta punkten istället för det där frågetecknet om ungas engagemang, så är ju det någonting som de politiska partierna måste ta till sig och arbeta med, om man på riktigt faktiskt vill ta tillvara på all den kraften som finns hos unga idag. Och det gör vi ju inte, och det visar ju alla undersökningar. Och där tänker jag, där är någonting som samtliga partier har en stor läxa att göra. Därför att vi ser att unga är jätteengagerade i miljöfrågor. Man är otrolig. Alltså, vi pratar om unga som är mer engagerade än på 68-rörelsen. Det är fantastiskt engagemang som finns. Och att de politiska partierna inte lyckas ta tillvara på det, det är inte bra. Och det är någonting som vi måste jobba med. Och det är ju inte, det är inte någonting vi kan göra på sig i min roll som kommunalråd. Utan det är någonting jag måste jobba med tillsammans med mina partikamrater i mitt parti och alla andra partier, om man vill ta tillvara på den kraften, så är det också viktigt att ta med sig utifrån det. Och det låter ju som att man behöver göra på nya sätt.
Och egentligen är det så fel att prata om ungdomar som en grupp, för alla är ju olika. En del passar för vissa upplägg och andra vill ha det på ett annat sätt. Men jag tänker en sak som Amanda också lyfte, det var ju det här med stress och psykisk ohälsa. Och att det bidrar till att man har svårt kanske orka engagera sig, hålla ut över tid. Och speciellt då man inte får det gensvar kanske som man hade önskat, då släpper man. Ja. Hur ska vi jobba med de frågorna? Vad tänker du, Gabriel, med stressen? Precis, och jag tänkte precis på det. Och precis som ni säger så har vi en ungdom idag som är mer intresserad än någonsin. Men vi har också unga som är mer stressade idag än någonsin. Och förväntningarna på dig som individ och att du ska prestera är högre än de har varit tidigare. Vilket leder till att det frivilliga engagemanget och det som tar tid är det som får stryka på foten först. När du har mycket press från skolan och du har press hemifrån och från vänner att hinna med en massa. Så är det ofta det engagemanget som får stryka på foten. Men får jag bara byta in där. Kan det då handla om att det politiska engagemanget kräver så oerhört mycket, så stor insats? Behöver man göra, förenkla det så att man kan göra de där små insatserna och ändå vara en del av politiken? Vad tror du, Elin? Ja, absolut. Det tror jag är en av de sakerna som vi måste jobba med i de politiska partierna. Att känna att man kan vara delaktig och få, precis som Amanda lyfte upp, den där känslan av att jag är en del av någonting men har ändå inte den faktiska möjligheten att påverka. Vad ska jag då ta vägen? Alltså när jag har ett engagemang som är otroligt brinnande. Så att jag tror absolut att man måste jobba dels med det, att sänka trösklar, och, men också just det här med att se Hur tar jag plats i det här stora och hur ser jag att min del spelar roll i det stora hela? Precis, och jag tror också man måste tänka på, precis som, även om man kan ju dels förenkla politiken och göra det lättare att delta i politiken, men man måste också minska kanske förväntningarna från annat håll så att du har tid för annat, så att du har tid att låta politiken ta tid och engagera dig i det. Så att det inte bara är att politiken är det som ska ta lite tid och sen, ja. Måste man också som ung, jag tänker det ligger i ungdomens natur att man är otålig, man vill mycket och man har olika intressen och sådär. Men måste man också jobba med den förståelsen bland de unga för att politik faktiskt tar tid? Ja, delvis. Ja. Och som exempel idag på till exempel att unga är intresserade men kanske inte har tiden är ju att det vanligaste exemplet vi ser idag är att unga har lätt att skriva på namninsamlingar, delta i demonstrationer, driver korta projekt liksom som har ett tydligt start och mål. Men det är det här långa förenings- och partiengagemanget som ofta inte finns. Och det ses som vuxenvärlden ofta ses som det kanske klassiska engagemanget. Mm. Men min bild är inte att unga har, att de inte förstår att det tar lång tid. Det viktiga är att de får det förklarat för sig. Mm. Alltså så här ser processen ut. Det kommer att ta den här tiden. Och det förstår unga likväl som äldre. Att bara man ser hur processen ser ut. Mm. And then have the broadness. I mean have the projects, the party political engagement, on issue engagement. That sort of there's a number of different possibilities. I think that's the challenge. Men det här med stressen är ju en väldigt allvarlig fråga och det kräver ett seminarium i sig och det kommer det vara här i Almedalen också. Flera seminarier kring detta. Men det, om man har ett betygssystem där man aldrig får misslyckas, man får inte misslyckas på en enda tenta för det lägsta betyget på en skrivning avgör, då är det ju också ännu svårare att ha fritidsaktiviteter som tar tid. Och jag träffar många unga som slutar med fotboll eller idrott eller föreningsaktiviteter därför skolan stressar så enormt och du kan inte ta igen det. Mm. Det är alltså att man misslyckas, om man går tillbaka i tiden så kunde man vara aktiv på olika sätt, för misslyckades man en gång så fick man ytterligare en chans. En ny chans, och det har betydelse. Jag vet att ni vill fortsätta diskutera, vi ska snart släppa på lite frågor, men jag skulle vilja att ni var och en väldigt kort fundera på, om vi står här om ett år igen och diskuterar exakt samma frågor, ungas inflytande, vad skulle ni önska ha hänt? På ett år? Ja, varför inte? Någonting borde väl hända på ett år, eller? Mm. Jag tror Elin. Ja, nej men jag tror eller jag hoppas och förutsätter att vi generellt har blivit lite klokare och verkligen börjat ta tillvara ännu mer på ungas engagemang. Att istället för att ständigt ifrågasätta och prata om generation ego och unga som några som bara tänker på sig själva och inte vill vara en del av ett samhälle där man påverkar samhällets utveckling, att ta tillvara på det, att vi har börjat hitta nya verktyg både från den partipolitiska arenan men också i våra kommuner och i civilsamhället
samhället och över i hela samhället att börja hitta lite mer vägar, men framförallt att börja titta på det här långsiktiga som vi har nämnt här. Hur ska vi jobba långsiktigt och få bort de här projekten och tänka att det här är något vi måste jobba med långsiktigt. Mm. Och det måste vi ha påbörjat om ett år. Jättebra. Ja. Skriv upp det. Lena Nyberg. Ja, jag hoppas att vi som myndighet har inventerat inflytande modeller i kommunerna så att vi kan presentera det. Sen hoppas jag att det står fler unga på valbar plats på de listor som man då snart ska gå till val på. Och att de unga blir ordentligt utbildade och får rätt förväntningar inför det stundande valet som är om ett år. Bra ambition. Mårten. I would say I see a tremendous move, not only in Lund, not only in Sweden, but I would say quite a bit in Europe, of engaging. There's been some wake-up calls recently, and there's now a consideration. How do we engage people more in politics, in the local community, at the national community? So I actually think that I'm quite hopeful in the sense that that momentum will lead us ahead also in only in 1 year's time. So och med val nästa år så har vi ju alla möjligheter. Sista ordet till Gabriel. Men jag håller helt med om det som sagt. Så jag hoppas att vi om ett år har i så stor mån som möjligt förenklat formerna för att engagera sig och organisera sig så att unga kan göra det och har möjlighet att göra det på egna villkor. Och sen också det angående skolan, att vi måste ha ett mer lite mer avslappnat och tolerant klimat, att vi inte kanske har kursbetyg utan slutbetyg istället som ett exempel, att man ska kunna ta igen om man har misslyckats i början, att man inte måste prestera på kanske varje tenta, för det skapar väldigt mycket stress. För då kanske man skulle våga lägga sitt engagemang någon annanstans också. Jättebra, jag vet att vi har flera ungdomsorganisationer här på plats till exempel. Är det någon av er som skulle vilja ställa en fråga? Ja, alla andra också såklart. Men till vår panel så är det läge nu. Då har ni chansen. Här har vi en fråga, har vi en mick? Ja. Hej allihopa, jag kommer från en förening som heter Cumulus som jobbar i Kalmar län. Vi pratar mycket om det här och jag tycker det är en så himla bra dialog, men det vi ofta tappar är hur. Vi pratar, vi måste jobba långsiktigt, vi måste göra det här, men hur och vem kan jag tänka att vi behöver prata om mer. Vem ska göra vad för att komma till det här? Mer fokus på hur och vem, kan vi få en replik på det? Ja, alltså för att få in unga i partipolitiken så är det ju de som finns i makten i partierna idag. Så är det. Det är de som måste göra rätt. De måste släppa in och de måste jobba på ett annorlunda sätt. Sen så vill jag ju också hävda att det finns en del metoder för hur man kan lyssna till unga generellt. Som bland annat vi, men jag vet också att Barnombudsmannen har jobbat med många metoder. Och som vi försöker informera om. Så att det finns strukturer för det. LUP är ett. Samtal, olika forum och så. Så det finns metoder. Jag tror att man måste bestämma sig för hur vill vi jobba i vår kommun, i vår region. Och så jobba långsiktigt. Att inte ge upp. Jag bara säger att jag håller helt med Lena om det, och andra exempel utifrån hur vi jobbar i Lund är ju till exempel som Amanda nämnde med att främja ungas egen organisering som vi inte har hunnit prata jättemycket om nu också, där att skapa förutsättningar och bidragssystem som fungerar och uppmuntrar och når ut till unga som inte aktivt eller redan känner sig som en del av civilsamhälle eller föreningsliv och skapa förutsättningar för dem att också engagera sig. Så vi måste jobba på många olika sätt för att säkerställa att ungas engagemang tas tillvara på, och det måste vi hitta många olika hur på. Och det är kanske den här verktygslådan som de pratade om innan som behöver komma fram mycket mer. Vi hade en fråga här borta också. Jag tror det är Fryshuset står det på din trä. Varsågod. Hej, tack så mycket. Jesse Kempinen från Fryshuset. Jag vill först och främst tacka för en väldigt intressant paneldebatt här. Jag tycker mig höra att ni vill komma framåt i delaktighet och inflytande, och det är ju en extremt viktig fråga här. Men jag skulle vilja ha lite mer definition från, kanske speciellt från Lunds kommun och politiken. Vad menar ni med inflytande? Och kanske mer, ännu mer fokus på vilka är det som ska få inflytande? För idag är det vissa ungdomsgrupper som faktiskt får jättemycket inflytande medan andra inte får det. Ni pratar om ensamkommande till exempel. Men det finns en väldigt högt antal andra unga i Sverige idag som inte alls har ett stort inflytande, speciellt i våra förortsområden som är socialt utsatta, där valdeltagandet är jättelågt. Hur kommer vi från luppen som måste ses som en konsultation i skolan? Hur kommer vi från önskelistorna om skateparker och
Det var många frågor igen. Vi skickar dem direkt till svar också. Vad menar ni med inflytande, Elin Gustafsson? Jag menar, om jag återknyter till, det var verkligen min ambition att, det var därför jag började med att säga just det, att det viktigaste vi måste göra är att ständigt fråga oss, vad menar vi när vi säger alla unga? Det är otroligt viktigt för att inte precis få den situationen som du säger, att man pratar till en viss grupp av människor och glömmer bort alla andra unga och utgår från att alla unga har samma förutsättningar. Så är det inte. Och det hänger såklart ihop med att vi måste också ha ett samhälle där människor har jämlika förutsättningar, ett samhälle som håller ihop och där unga känner att man blir trodd på, att man blir lyssnad på, att det som jag vill spelar roll och att jag spelar roll. Så att såklart hänger detta också ihop med ett större arbete som vi måste göra rent politiskt, samhällsövergripande, både på kommunal, regional och nationell nivå. Så att det är ju en del av ett större arbete att få ett samhälle där alla unga känner sig lyssnade och som en del av ett demokratiskt samhälle. Men jag tror ändå att vi måste jobba med särskilda riktade satsningar för att säkerställa att man lyssnar på unga på olika sätt. Så det är både det här väldigt långsiktiga, men också mer på kort sikt, att se till att unga blir lyssnade på i olika beslut och liknande. Men Elin, betyder det här rent konkret att du går hem till din politikergrupp och se till att liksom hela tiden påminna om detta? För det gör jag redan. Jag jobbar för ett jämlikt samhälle som håller ihop och där alla unga ska bli lyssnade på. Där jag verkligen menar alla unga, då menar jag varenda unge, varenda ungdom. Det är otroligt viktigt och det gör jag varenda dag i mitt politiska arbete. Lena Nyberg. Jag tror också att det är väldigt viktigt att erkänna att det är långt mellan den offentliga sektorn och en del av ungdomarna i de här utsatta områdena. Där gör ju Fryshuset och många andra civilsamhällesorganisationer en jätteviktig insats. Jag tror att det är föreningslivet som kan fånga de här ungdomarna i första hand för att få skapa ett ökat förtroende för samhället. Det är inte offentlig sektor som kan komma dit och nå de här ungdomarna i första vändan. Vi måste avbryta här. Det här kändes som en upptakt till någonting som hade kunnat diskuteras mycket, mycket mer. Men jag är så glad att ni har varit med, delat med er av era tankar och funderingar och kunskap. Och även Amanda Pettersson för den inledande dragningen. Tack ska ni ha för att ni kom och lyssnade. Ta engagemanget med er vidare ut. Tack!